Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni ska få se en spoiler-video. Ni vet att jag har gjort sådana här videos tidigare när jag spoilar någonting som ska komma. För det är en ny säsong på onsdag. Så att jag spoilar vad som ska hända, vad som ska komma. Och varning, vill ni inte veta av spoilers, ni vill inte se vad som ska hända, så kolla inte på videon. Eller så kollar ni om ni vill veta om spoilers. Det är sjukt intressant video, sjukt mycket som kommer att hända. Mark my words. Tumma upp videon om ni gillar den här typen av content. Subscribe också på kanalen om ni inte gjort det. Och använd jättegärna creator-kod kebab i shoppen. Och tack så mycket alla ni som använder kod kebab nu när den nya säsongen kommer. För det supportar mig väldigt mycket. Så tack så mycket. Men vi hoppar in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa. Nu är vi inne här i Fortnite. Och jag vill bara säga nu att den här videon kommer vara massa spoilers. Och jag spelar in denna på söndag. Alltså den 5 mars. Så när ni ser det denna sen på måndag eller tisdag, så kanske det har kommit ännu mer spoils än vad jag har vetat om när jag spelar om in denna videon. Men jag kommer visa battle passet för nästa säsong, vapen som kommer tillbaka, städer som kommer tillbaka, alltså massa grejer. Så att jag tänker att vi jag ska bara välja skin här och så hoppar vi in i gamet direkt. Okej, det första vi kan kolla här i Fortnite-säsongens spoiler som de har teasat om oss om nuvarande Fortnite-säsongen, det är att här uppe har vi en så kallad Rift Gate. Är det någon som har sett den innan? Jag har faktiskt aldrig varit här. Och denna här, alltså jag är inte expert på loren och sånt, men denna här ska i alla fall aktivera en Rift Gate i himlen någonstans. Jag tror inte man ser den nu, men jag lägger in bild på hur den kommer se ut. Så att den kommer öppna upp sig i himlen på något sätt med hjälp av den här Riftgaten. Kolla, den till och med svävar. Är det någon av er som har sett den här innan? Sen vad den gör, det vet jag inte riktigt. Men det är i alla fall det som kommer att hända. Jag har läst här nu, min mod Dante har skrivit ihop en text på vad denna Riftgaten gör. Så då är det så här. I slutet av förra säsongen åkte vi tillbaka i tiden. The Paradigm flyttade delar av andra riken, verkligheter till reality. Reality, Fortnite som utspelar sig allt innan detta har hänt på delarna som flyttar. Uff, det här är wall of text. The Ageless är en snapshot, alltså en kopia av en klon. För att Geno, vet ni vad Geno är? Har ni bild på Geno? För att Geno ska kunna återvända i sin ursprungliga form, alltså inte som en Ageless. Och Ageless är då en snapshot av någon, alltså en kopia av någonting. Till exempel Jonsi. Finns det massa olika kopior på. Det finns Jonsi och så finns det Jonsi-kopia, Jonsi-kopia, Jonsi-kopia. Ni vet, det där är Ageless, alltså den kopia. Och då för att Jenny ska kunna återvända i sin ursprungliga form behöver han bygga en portal, en Riftgate. Alltså denna här. Och till hjälp har han anställt Stellan, Rift Warden Stellan. Som ni ser här, Rift Warden Stellan, det är ett skin. Om planen lyckas, om portalen byggdes korrekt och allt gick som det skulle, skulle Jenny återanvända och återigen ta kontroll över Zero Point. Däremot kommer det inte att gå som planerat. Koordinaterna i Riftportalen har ändrats till 2138, vilket tillfälligt är okänt när det är bla bla bla. Okej. Okay. Korruptionen och förödelsen av Riftportalen kommer röda Rift. Okej, okay. Så att det här kommer inte, det är Rift Warden Stellan, alltså skinnet, som bygger denna för att försöka få tillbaka Geno, men det kommer inte att funka. Okej, okay. Så därför kommer förstörelsen av Riftportalen, så kommer röd Rift synas till himlen. Den Riften kommer leda oss till säsong 2. Jag fattar, nu har jag ju spoilat detta, men det är ju en spoilervideo. Där har vi en Jonsi snapshot som jag pratade om. Det är en Ageless. Det är Jonsi fast det är ett annat skin av Jonsi. Men ja, där har ni lite om vad den där är för någonting. Okej, okay, jag är inte sådär jättehaj på det själv. Hur storyn och sånt fungerar. Men det är alltså Rift Warden Stellan som försöker hjälpa. Alltså då är han ju ond. För Geno var väl ond om inte jag har helt fel nu. Och en annan grej, en spoiler inför nästa säsong. Det är att hela nästa säsongs tema kommer vara i typ Japan. Japanskt framtidstema. Jag tror till och med man kan se en spoiler över det någonstans här borta. Vi ska iväg här och kolla. Dublar, alltså ni kan tänka att det kommer vara typ som Neo Tilted, Future Neo Tilted, om ni kommer ihåg det. Eller typ Lucky Landing liknande tema kommer det vara. Och det är väl en win eller? Det skulle jag säga är en fet win. Och det finns faktiskt något intressant här borta som jag upptäckte häromdagen när jag satt och spelade av en slump. Alltså här uppe någonstans hade de massa bambuskott i alla fall tidigare. Jag ska se om jag kan hitta något klipp som jag kan lägga in när jag upptäckte dem. De verkar inte vara kvar i alla fall. Men det där var ju typ kanske en teaser om att Lucky Landing eller någonting ska komma tillbaka. Eftersom Lucky Landing, det var ju av... det var mycket bambus runt om Lucky Landing om ni kommer ihåg. Och på tal om Lucky Landing så har vi här en bild
på Lucky Landing där vi har skinnet VI. Och där bakom VI ser ni att det är Drift som är bakom VI. Och Drift kommer att komma tillbaka i nästa säsong. En omgjord remix-variant av Drift. Och när vi ändå talar om... Oj, nu har vi en här. Ska vi döda den här. Jag är död. I'm dead. Jag har inga mats. Det där han. Så jag har det gött. Gå ut på battle, det finns småsten, okej? Okay? Just det, kolla hans mats. Han hade 3000 mats och han dog. Det måste kännas bad. Okej, okay. Nu är det så jäkla många här. Nu får ni chilla lite. Här har vi en. Okej, jag ska sätta mig här lite och bara berätta vad som har kommit när vi ändå är inne på Drift. Här kan ni se hela Battle Passet som kommer komma nästa säsong. Och tydligen så ska detta vara 100% confirmat, alla de här skinsen. Jag tycker den här ödlan ser riktigt cool ut med den här jackan. Men där ser ni också Drift-varianten som är som står där med rött i facet. Och det var det skinnet som var med i det här, den här bilden tillsammans med VI-skinnet och tillsammans i Lucky Landing. Så det är fett nice att en ny Drift kommer tillbaka. Och ni får gärna kommentera vad ni tycker om det. Vad tycker ni om nästa säsongs Battle Pass? Verkar det vara en hit? Eller är det en diss? Det ser ut att vara väldigt mycket anime-skin, så jag är inte så där mycket fan av anime. Nej, jag vet inte. Jag gillar typ inte det alls, om jag ska vara ärlig. Men det är många som gillar det, tydligen. För att anime, tydligen så ska det komma någonting som heter Attack of the Titan. Attack of the Titan Mythic. Så vi har alltså ny Mythic och då kommer ju antagligen Attack of the Titan skins också komma. Och det kommer vara en Waste Grappler. Jag vet inte ens vad Attack of the Titan är, men här kan ni se bild på hur det typ ser ut att vara. Det är alltså en grappler, någonting med, och Waste är ju förresten ett skärp. Så att man tar upp ett skärp och slår sig, eller slår sig framåt på något sätt, och så är det antagligen någon movement. Det här är vad jag tror. Okej, okay? Jag tror det kommer vara någon typ av movement. Men det är i alla fall en ny mythic som kommer komma nästa säsong. Så är det någon som har sett Attack of the Titan, så kanske ni kan berätta om det finns med i den filmen eller serien. Finns det då något skärp, något legendariskt skärp i Attack of the Titans? My god. Nu är det många här. Ja, jag hamnar i där. GGVP. Okej, vi hoppar in i nästa game. Okej, då kör vi här igen då. Åh, lucky shot. Där har vi han, ja. En annan nice spoiler som jag vet om, eller som jag har pratat om tidigare sådana här spoiler-videos, och det har varit mycket snack om det. Det är ju Creative 2.0, okej? Okay? Det blev ju uppskjutet till typ mars för några månader sedan. Det skulle egentligen komma ut i... Ja, men denna säsongen. Men så sköt de upp den till att det skulle bli releasat tidigast i mars. Och nu är vi ju i mars månad. Och Fortnite Creative News la faktiskt upp en bild, en tweet där de skrev Happy UEFN Release Month. Vilket innebär att, ja men alltså, det är denna månaden den kommer att releasas. Och det intressanta med det är att Tim Sweeney, vilket han är alltså VD, CEO på Epic Games, han har retweetat den. Och för er som inte vet vad det är, man tar någon annans inlägg och postar det på sin egna kanal. Med andra ord, i och med att Fortnite CEO, alltså VD, gjorde det, så är det ju ganska uppenbart att vi äntligen kommer få Creative 2.0. Och Creative 2.0 kommer ge oss så sjuka grejer. Ni kan se bilder här hur lobbying kommer se ut i Creative 2.0. Alltså det kommer bli magiskt. Där man kommer kunna, folk kommer kunna göra så mycket sjuka maps och banor i Creative i 2.0. Så att jag ser fett mycket fram emot det. Jag tror typ folk kommer kunna skapa sina egna typ CS-spel i Fortnite och allt möjligt. Alltså det är lite som Roblox typ. Att man kan skapa vad som helst. Och sen så kommer ju även i det här Battle Pass-skinsen som jag sa i förra gamet. Så en av dem som var med där är ju faktiskt, jag vet inte vem detta är, men Eren Jaeger. Det är någon från Attack on Titan. Och det är också någon i Attack on Titan som där det här Mythic Waste Grappler kommer komma. Så det är väl nice för er som gillar den serien. Men jag tycker det är nice att vi får en ny Mythic i alla fall. Som jag sa innan så kommer vi få ett japanskt
framtidsliknande tema i den nya säsongen, alltså chapter 4, season 2. Och vi kommer bland annat få, som jag sa, eller som jag typ sa, det var väl att vi kommer få Lucky Landing, fast en kanske ny version av Lucky Landing. Vi kommer även få Neo Tokyo Poi. Neo Tokyo kan ju vara typ som, ja men det kan se ut som Neo Tilted. Kommer ni ihåg Neo Tilted? Med massa såna här grejer som flör runt och man kunde flyga i geysers och allt möjligt. Typ en sån stad kommer vi få. Och det ska tydligen vara confirmat. Och när det ändå är lite så här framtids japansk tema, så kommer vi även få typ några motorcyklar som är väldigt typ så här framtidsmotorcyklar. Så alltså, man kan se att hela nästa säsong är framtiden. Så vi kommer få motorcyklar. Jag vet inte om de kommer typ sväva eller hur de kommer fungera, men ni kan se en bild här hur men det här är någon ritad bild på hur typ det kan se ut. Så det kommer bli fett nice. Och sen kommer vi även få en ny pistol och en ny shotgun. Och sen så kommer vi även få någon glowing mobility tubes som man kan slida. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men man kommer kunna slida på något sätt. Det kan man ju redan sådär. Mobility tubes. Tubes är ju typ rör. Ja, men det kanske är sådana. Ah! Sådana som är runt Neo Tilted. Det är ju sådana här rör typ. Eller geysers. Det är kanske någon så här, fast det är ännu mer röraktiga grejer som man åker i. Typ som en vattenrutschkana runt hela mappen. Jag vet inte, det är bara vad jag gissar. Någonting som också blivit confirmat inför som ska komma nästa säsong. Det är kanske mest för er som gillar Resident Evil. Resident Evil, oj det var en bot. Resident Evil var ju faktiskt den första läskiga filmen jag någonsin såg som P12. Den var sjukt läskig. Det handlar typ om zombies och ett virus som kommer så att hela världen blir zombies. Men det kommer i alla fall komma två skins för dem. Det kommer vara Leon Kennedy och Claire Redfield som kommer komma i itemshoppen. Så alla ni som är Resident Evil fans kanske blir glada. Måste ju fokusera här. Skjuter båda på mig eller? Har man fortfarande lov eller? Är det någon som har lov nu by the way? Oh. Cracked. Han har 1 HP. Död. Ägd, ägd, ägd. Nu är det någon annan här. 30. 16. Så ja. Alltså, please. Nu är det mycket som händer här. Kom igen, hjälp mig nu. Jag är 1 HP. Jag är 1 HP. Chilla nu då. Ja, men sluta, det är ännu mer. Jag har 1 HP. Bra, låt mig vara. Jag är död. Alltså, snälla någon. Nej, det gick inte. Alltså, jag har ingen HP. Jag fick runt att äta bär och äpplen. Vi går in till ett nytt game. Jag har mycket mer att spoila. Okej, nu fortsätter vi här då. Let the spoiling continue. Här har vi första killen. Någonting annat nice för er som gillar Star Wars inför nya säsongen. Det är att ännu ett nytt Star Wars-samarbete kommer att äga rum nu i chapter 2. Season 2 menar jag. Vi har ju haft många Star Wars-samarbeten innan. Till exempel Mando fick vi tillbaka. Vi fick ju den här jetpacken och Mando sniper. Vi har haft lasersvärd. Vi har massa Star Wars-skins. Nu ska man kunna spela med lasersvärd precis som innan. Men att man ska kunna använda The Force också samtidigt. Ni vet The Force till exempel. Star Wars. Alla Star Wars fantaster gillar det. Men ni som kanske inte gillar Star Wars, det är till exempel att man har typ sin hand, så kan man typ ta, röra vissa föremål eller putta tillbaka folk och få saker att sväva och allt vad det kan vara. Man kan grabba sitt lasersvärd från långt avstånd. Man kan till och med grabba vapen från ett långt avstånd då. Det är i alla fall någonting. Man kommer kunna använda The Force i nästa säsong. Och sen så kommer det även att komma minst 2 stycken nya Star Wars skins. Så att ni som gillar Star Wars, ni får jättegärna kommentera vilka ni tror kommer komma. Jag vet faktiskt inte vilka Star Wars skins som kommer komma. Ja, det är ingen som vet exakt vilka. Men jag gissar på att det ena kommer vara Andor, tror jag. Andor är ju typ en Star Wars-serie som, fast den är ändå ganska gammal. Den är typ 7 månader gammal. Kanske är det någon i den nya Mandalorian-säsongen, för det har ju precis släppt en ny Mandalorian-säsong, säsong 3. Så kanske det är någon karaktär därifrån som inte har varit med tidigare eller någonting. Vi får helt enkelt vänta och se vad det kommer att bli för något. Här har vi en. Vad är han då?
idag. Jag har typ inga mats. Vi kommer bland annat få ett nytt vapen som heter Katana Weapon. Och för er som inte vet vad katana är, en katana är typ ett svärd. Alltså det kommer inte vara en pickaxe, utan det kommer vara ett vapen. Jag antar att det är något close range vapen eftersom det är ett svärd. Såvida man inte kan slänga det, men det låter jag vara osagt. Vi kommer även få något som heter wall running. Jag vet inte om det är när man använder den här katana som man kan springa på väggen då. Och så kommer vi få en wall kick. Kanske att man kan hoppa från väggen och sparka någon. Jag vet inte hur en wall kick fungerar. Och jag vet heller inte om det är med katana vapnet som det bara går, eller om det kommer gå överlag. Men det är någonting som vi kommer få. Jag antar att det är tillsammans med det här katana vapnet som gör att man kan wall kicka och wall sprinta. Annars låter det ju fett i OP. Och sen kommer vi få 15 stycken nya augments. Men här kan ni se namnen på alla de här augmentsen. Jag vet inte vad alla kommer göra, men det finns ju ganska många olika namn. Man får helt enkelt gissa sig till. En annan grej som är lite konstig också, som jag inte vet om det betyder någonting, men det är att det finns typ någon emote av något slag. De gör att man, när man gör denna emoten, så får man fram typ en map. Som ni kan se här, så är detta mappen som man får fram på den här emoten. Oj, nu börjar någon skjuta på mig. Och detta är typ en blandning av kapitel 2 och kapitel 3-kartan. Och det är typ någon emote. Och där finns bland annat Holy Hedges, min favoritstad, kebabstaden, kebabhouse. Och så finns det även Tilted. Men jag vet inte vad detta säger. Det kanske inte ens betyder någonting alls. Men jag tänker att jag rapporterar det i alla fall. Sen så har vi också någonting som vi har längtat efter, eller som jag har längtat efter. Och det är faktiskt att first person modet kommer äntligen att komma. Som ni ser här, denna bilden, den har ju cirkulerats länge och folk har väntat hur länge som helst att det ska komma. Och ni vet ju att jag gjorde en video där jag testade en inställning i Save the World som gjorde att jag kunde få first person i vanliga gamet. Så det är någonting som de har jobbat på länge och som nu är här. Det är klart sitter någon och campar här. Ja, och där dog jag. Wow, GG. Okej, då kör vi här igen då. Så vad tycker ni om att det first person modet kommer släppas? Jag tror att det kommer förändra väldigt mycket. Det kommer nog vara lite, eller jag hoppas inte det är buggigt. För de har jobbat på det väldigt länge nu, känns det som. Tror det är fett nice. De la ju till no build. Det var ju också fett nice att de la till. Och lägger de då till också då detta som är first person. Och first person är att man detta är ju, som jag spelar nu är det third person. Alltså jag ser ju gubben. First person är ju att man inte ser gubben. Okej, så här kan man se. Så detta är first person nu när jag siktar med detta vapnet. Det är så man kommer se sina gubbar. Och det kommer bli nice då. För jag hoppas det kommer komma nya turneringar med first person. Undrar hur det kommer vara när man bygger med first person. Det är många frågetecken, men det ska bli intressant att se. En annan grej som också kommer komma, som jag personligen tycker om väldigt mycket, det är att det ska vara 100% chest spawns. Vad är det nu? 70% är det just nu. Alltså det innebär ju att ibland så är ju inte lådorna på vissa ställen eftersom de inte har spanat in. Nästa säsong kommer det vara 100% och det gillar jag, för så hade vi det en gång i tiden. Så där man landade, man visste att det skulle vara en låda där. Nu är det typ så här: okej, vi landar där, det är mycket lådor, men det är inte säkert att alla lådor spanar, så att det är mycket typ så här random just nu. Så att det gillar jag, och jag har velat ha tillbaka det länge, men nu verkar det som att det äntligen kommer tillbaka. 100% chest spawns. Och sen så är det ju också, nu när den nya säsongen kommer, så får ni jättegärna gå in och skriva in kebab i support a creator om ni gillar det jag gör. Det supportar mig väldigt mycket. Oj, och det kostar er ingenting. Nu ska jag döda den här. Utan det enda det gör det är att supporta mig. Så det är helt gratis att göra det. Men koden försvinner varannan vecka. Man måste skriva in den lite då och då. Fan med. Pajade han min son. Jag är död. Rakt i facet. Inga skott. Hohoho, han är så ägd. Just det, Britt-Marie. Köpa fan. Och jag tror faktiskt att den här hammaren kommer med försvinna. Det är jag dock inte säker på, men det är jag har en känsla. Ja, och där dog jag. Men vet ni vad? Det är svårt att fokusera på gameplay samtidigt som jag försöker dra alla spoilers. Den sista och kanske absolut bästa spoilern, det är ju faktiskt att iFireMonkey har skrivit ut att vi kommer få en ny version av
pump och även range assault rifle, och det är typ den här AK-bössan. Så det innebär ju alltså att vi kommer få tillbaka pumpen nästa säsong. Det kanske kommer vara lite omgjord eller så, för det kommer vara en ny version av det. Men pumpen, vi får lita på vad de spoiler-experterna säger stämmer. Så att pumpen är tillbaka. Vad tycker vi om det då? Och som sagt, allt som jag har gått igenom här, det är ju vad, sånt som är läckt. Så att exakt allting kanske inte kommer direkt när säsongen släpps. Det kanske släpps under tiden säsong 2 är. Och vissa grejer kanske blir framförflyttat. Till exempel Creative 2.0 som har blivit framflyttat till denna säsongen. Men, alltså det här var hur mycket som helst som jag gick igenom idag. Det är hur mycket nytt som helst som ska hända. Jag är fett taggad för nya säsongen. Den ska ju komma på onsdag den 8 mars, om jag fattade rätt. Eller denna säsongen slutar på onsdag, så jag hoppas att nya säsongen också kommer på onsdag. Men i alla fall, kommentera vad ni ser mest fram emot. Tumma jättegärna upp videon. Subscriba på kanalen om ni inte gjort det. Och glöm inte att använda Creator Code GivaByteShoppen innan ni köper Battle Pass om ni vill supporta just mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.